Det finns alltid människotyper som man bör varna för. Det gjorde Molière redan 1664 när han skrev Tartuffe. Att då driva med det religiösa hyckleriet ledde till att Molière uteslöts ur kyrkan och hans pjäs totalförbjöds. Men nu spelas den. I övermorgon har den premiär både i Stockholm och i Göteborg. Pjäsen Tartuffe av Molière som retar och förnöjer handlar om bedragaren som sitt rätta jag ej röjer. Bibeln är hans redskap, hans falska fromhet lurar. Stackars orgång hans offer blir, medan övriga familjen klurar. Och som final med sunt förnuft och kvinnlig list, bedragaren blir avslöjad till sist. Det är klassikerna som roar mig, de tycker jag är hemskt nyfiken på. Jag vill också mena att det är svårt. Jag tycker i varje fall att det är svårt. Och det svåra, det tänder mig. Det är alltid spännande att göra såna här lite jävlar, alltså. Eller man ska säga hycklar och liksom sådär. Det är svårare när man spelar en väldigt god människa, va? Allt ni behöver är att följa mig. Tillfredsställ mitt begär. Mm. Var inte rädd. Jag svarar för det och tar synden på mig. Den hycklande människan är också jävligt smal. Han intar ju olika, vad ska jag säga, beror på vad som behövs i stunden. Så vill att jag ska gråta, så gråter jag. Vill att jag ska vara glad, så jag är glad. Liksom. Ja, det finns ju en massa människor som det finns anledning att varna allmänheten för. Och det gjorde redan Molière. Och fick ju mycket påhugg för det, så mycket så att de prästerskapet vägrade att lägga honom i vigd jord utan vill ha honom utanför kyrkmuren. Det finns ju, alltså, som man blir fascinerad av när man tittar på till exempel Ulf Ekman då, den här Livets ordsnubb killen då. Jag ska inte gå in på vad jag tycker om honom, men alltså där har du ju en oerhörd dragningskraft. Är du nyfiken på Jarl Kulles tolkning? Ja, jag tycker det är jättefascinerande att kolla. Alltså, en annan gör samma text som jag själv har gjort. Jämförelse kan man inte undvika, kanske. Men jag vill inte betrakta det som en idrott att komma först. Eller spela fortast. Spela fortast eller bäst. Eller något sånt där. Det är ju helt subjektivt. Det är upp till var och en att mäta det. Lycka till, Jalle. Och jag önskar mig själv lycka till också.